Den här banan tillåter inte att ni kör å. För då slår ni fördärvade. Det finns inga avkörningsytor eller någonting. Inget förlåtande överhuvudtaget. Så därför får ni se till att inte köra av vägen. Utan ni får hålla på vägen. Ni får inte köra över er förmåga helt enkelt. Är det något som är oklart på något vis? Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hur är läget? Jo, det är bra. Jag börjar bli färdig för åktur till Värmlands djupa skogar. Ja, det är dags igen nu. Ja, Åshagshöjden. En grej man aldrig glömmer. Jag vill återuppliva som det heter. Nej, det ska bli skoj. Så nu är cykeln färdigservad och allting. Och, jag kan ju tyvärr inte ha den på den kärran som jag har byggt. För det ska ju regna naturligtvis. På vägen upp i alla fall. Ja. Det finns lite hopp om att det kan vara uppehåll på lördag då när själva tävlingen är. Så då blir det en textkärra. Ja, på med den då och sen drar vi. Ja, det gör vi. Vad var det hette vädret? Svenväder. Svenväder, ja. Ett, två. Hörs det bra? Det är rätt volym. Åshagshöjden. Jajamän. 2024. Äntligen. Ja. Vi har väntat ett år. Vi var här förra året med och det var nog bland det roligaste vi gjort. Ja, det är väldigt tyst där än så länge. Än så länge, ja. Än så länge. Men, Nu börjar det lite grann. Då hör man det smäller och puffar. För nu kommer det första provåket. Och då är det startnummer 1 till 30. Man ska provåka. Och sen är det vi. Så vi får ju vänta då en halvtimme minst innan vi får provköra. Man kör ju 2 hit och så ska man ju komma så nära sin första tid som möjligt. Ja, om jag ska vara ärlig så tror jag alla i depån skiter i det där. Det är fortast upp som gäller för dem. Första hitet blir väl vid klockan 1. Och andra hitet, då är ju den som körde långsammast får köra först. Ja. Så där vill man ju inte köra först, där vill man ju helst köra men jag sist. tror vi kommer att vara topp 5 där på den listan i alla fall. Ja, det var så jävla roligt förra året, så därför är den kvar. Annars är den ju inte salu. Nej, jag har liksom inte jagat folk på att köpa den för att har vi kvar den till nästa år då åker vi. Så den står ju kvar. Och sen är han injusterad på ett helt annat sätt nu. Förra året åkte vi hit på vinst och förlust. Jag hade ingen aning. Vi hade inte provkört den. Men nu visste jag ju små grejer då som jag gjort i ordning. Så att, nej, nu går han fint. Så det ska bli väldigt roligt att köra nu. Jag åker på en Kawasaki 1300, Z1300 1982. En 6-cylindrig maskin på 120 hästkrafter. På den tiden så var det väl det värsta man kunde köpa, men idag är 120 hästkrafter inte så mycket på en motorcykel, men det är en oerhört häftig hoj. När de byggde den här Kawasaki så var det aldrig aktuellt att de skulle hålla ner vikten. Så hela bygget är ju gjort väldigt, väldigt kraftigt. Och det påverkar säkert kvaliteten också. Även körbarheten, han är väldigt stabil i ramen, det är kraftiga gaffelben. Och i mitt tycke är det en idealisk hoj. Att jag har en sån, det beror egentligen på att jag var ner till Älvsbacka och tittade på Arto Nyqvist när han var där och gjorde sina stunts. Och då var jag 16 år gammal när jag var dit och tänkte att en sån hoj ska jag ha en gång. Och när jag blev 28 år så fick jag tag på en sådan och köpte den, och den har jag med mig här nu.
Ja, samma färg som Artur Nyqvist hade på sin också, det skulle jag ha. Så han är gul alltså. Men jag gör inte samma stunt som Artur gjorde, för han åkte på träskor och han gjorde väldigt extrema saker. Så jag nöjer mig med att åka Åshagshöjdens backtävling. Men den låter fint den här. Han låter oerhört gött tycker jag också. Jag har kört 3 gånger förut. Det här vill man inte missa. Jag tycker det är helt fantastiskt roligt och det är allt folk runt omkring och olika typer av fordon och allt sånt här. Så det är en fantastisk tillställning. Det som är härligt med backen är att det är sån harmoni. Det är ingen kurva som det går för långsamt igen. Det blir en väldigt skön känsla på hojen när man köper. Så underlaget är också väldigt bra. Och vägen är ju lite högre på mitten då, så det vattnet som till exempel kom igår, för igår var det ett oerhört väder här. Det rinner ju av. Backen är helt underbar. Men vad använder du den mer till då? Bara sånt här? Nej, jag tar den här när jag åker på semester och slänger på lite packning och åker. Jag har varit ner till Jylland nu på semester med tankväska och packning bak. Så där han fungerar till allting. Åker även på vintern med han. Jag åker på en MC-träff i Norge som heter Kristallrallyt. Och den går andra helgen i februari. Gör han. Och då kan det ju vara som kallas för det har varit 37 grader. Men får jag i rödsprit i tanken på han, då är det inga bekymmer, då går han. Vad är det här för någonting? Ja, det är ett hopplock av allt möjligt. Bakvagnen är från en Polaris fyrhjuling 900. Motorn är en Honda VFR. V4 750 på 115 hästar. Och fram är det en hytt från en Vespa AP. Hytten den hittade jag ute på Ingarö. Den hade förmodligen legat på sjöbotten. Och framgaffeln är från en Aprilia. Vi är på experimentstadiet för den vart ju färdig för 3 dagar sedan. Jag var tvungen att förlänga hytten 150 mm så jag får plats i den. Men det är trångt ändå. Men vem har sagt att det ska vara åkkomfort i en sån här? Sen sitter jag ju stadigt i en rallystol med 4-punktsbälte. Och sen har jag gjort en störtbur då, så skulle man åka ut i spenaten och så ska den förmodligen ta den största smällen beroende hur den tar. Jag har ju kört motorcykeltävling sedan 1968 så det här är min 56:e säsong. Och jag har börjat med 50 kubiks knattekross som det hette då 68. Sen var det 125 och 250 och sen var det roadracing. Och sen har jag kört mycket enduro och GGN, Stångebro, Ränneslätt. Veteran roadracing, veteran enduro. Så har jag byggt lite cyklar genom åren. Jag får väl avsluta med det här ekipaget. Och första provturen ever var för några minuter sedan och den uppförde sig som att tämja en vild katt. Jag har fått mer smak till första och andra racet som går av stapeln här om ett par timmar. Så det ska bli jättekul. Men det behövs en del finjusteringar så då har jag lite att pyssla med under vintern. Här har man vad man kan göra med en Reliant. Vilket jävla roligt. Man kapar ner karossen på tvären och längden. Och... Ja, jag tänker inte kapa min, men det är en rolig idé. En väldigt rolig idé. Alla är så snälla i depån här tycker jag också. Ja, man är ju inte konkurrenter här. Man är ju bara medåkare så att säga. Man tävlar inte mot varandra egentligen. Alla är lika glada när man kommer till mål. Att vi lyckas komma i mål i år med. Och det höll. Ja, precis. Ja, för en del. Ja. En del inte. Men hur gick träningen då? Jag tyckte det gick bra. Han är lite blurrig i motorn. Jag har ställt om han lite grann i förgasaren. Så lite bättre kommer det gå nu nästa gång. Men det behöver inte gå bättre än så. Jag är jättenöjd. Vi hade ju ställt i kurvorna i år. Det hade vi inte förra året. Nej.
Sen vet jag inte om det var bättre motor eller om det var lösare grus i år. Det kanske var en kombination. Vi fick ju prova på hur det var att stå bakom en speedway-maskin också. Ja, Jäklar vad den sköt sten. helvete vad det sköt skarpt. Det var stora stenar med som kom farande. Vi står inte för nära starten. För det kastar iväg det långt alltså. Det är fan 20 mil. Ja, vi ska ta reda på hur fort vi körde förra gången. Ja, det måste vi göra. Så vi vet om vi är långsammare eller fortare. För det har vi inte heller koll på. Vi är lite tyngre är vi i alla fall. Ja, det är vi. Vad åker du på för någonting då? Jag åker på en blandras kan vi säga, en Monark Husqvarna med Norton-gaffel. Och det är 58-årsmodeller, det var väl nästan det finaste eller bästa du kunde få tag på då. Han är alltså 66 års cykel. På den tiden var ju Husqvarna, det hade ju 175 kubik och 3 växlar. Och var ju, Monarken hade ju 200 kubik och 4 växlar. Så att den mannen som byggde den här då för 66 år sedan, han tog väl det bästa som fanns då. Han tog Husqvarnas crossram och Monarks övriga och så Norton framgaffel och satte på. Så jag har lite pippi på Monark. Jag har flera stycken sådana Monark-blåstinget hemma. 5-6 stycken. Jag hade när jag var 16-17 år också. Både vanlig och tävling. Men vad hittade du den här då? Jag köpte den uppe i Gävletrakten. Han ringde till mig och hade läst om mig i veterantidningar. Och sa att han hade en sån där cykel. Nej, sa jag, jag vill inte ha någon sån där bastard. Ja, men jag vet Rune vad du kan, jag har läst om det. Jag vill att du köper min cykel. Ja, jag sa, men då åker vi halvvägs var. Så att för 2017 köpte jag den där och gjorde i ordningen då. Ifrån golv till tak kan vi säga. Men grunden var ju som man ser ut och det var ju men mycket arbete ändå. Och nu åker jag lite sån här veteranenduro. Jag och pojken min har varit med i Tångarallyt i Tångahed när de körde det. Och åker lite annan, lite roliga veterangrejer. Och nu är jag här och backtävling idag. Det är ju inte, det är ju bara 13 hästar någonting i dem. Så det är ju ingen, han går väl på 1, 2, 3 upp vägar i 4 så vill han väl inte vara. Men det är roligt. Och det skakar och hoppar ungefär som livet för övrigt. Och det är väl det som är meningen med det här. Jag heter Holger. Holger Schönknecht från Tyskland. Och vi bor här i Lekvattnet. Jag har ingen lust mer för Tyskland. Tyskland har vi för mycket folk, för mycket stress. Nej, man har här ett lugnt leben. Det är riktigt fint här. Men hur länge har du varit i Sverige då? Bara på sommaren. Im Winter är det här för kallt. Oh Gott, nej. Und för mycket snö. Und jag måste köpa en dubdäck. Och jag har inga pengar för det. Nej, vi kommer också en vinter, men inte så längre. Bara över jul. Vad åker du för hoj? Ja, min Indian Scout från 1920 har jag köpt för 10 år i Linköping från en gammal man, har ingen lust mer. Och den har jag den köpt och byggt till en classic trailer. Jag kör här en Sverige Carlsberg Cup. Und in Tyskland natürlich auch so, aber meist hier in Belgien und in Engelska und auch überall. Aber bara für bra Trail-Täflingar. Hur har det gått idag då? Har det gått bra? Ja, absolut. Aber jag behöver om jag kör nästan år behöver en annan växel. Jag kan inte köra med en tredje växel, bara 2. Alltså nästan år kör min cykel 120 minst. Och jag har en serviceman här. Min grannen Ulf, det är min servicepersonal. Jag kör inte mer ordning. Han måste hela tiden med. Så du blev chefsmekaniker du då? Hur jag blev? Ja, det är väl att jag var granne med honom mest. Så, nej, han har ju bott i Sverige i 10 år säkert. Och vi har känt, kanske 15. Och så han åkte trail och så lurade han in mig på det också. Så jag åkte trail ett tag
Men nu har jag sålt alla motorcyklar och köpt en 4-hjuling. Det är bättre balans med 4 hjul. Så då ägnar jag ju mer tid till att vara chefsmekaniker åt honom. Får du skruva mycket då? Nej, det behövs inte, så han skruvar mest själv. Det är ju när han kör backtävling och så race, då vänder han styret neråt så här, och när han kör upp till trail så vicklar upp det, då blir det mer stadigt att köra trail. Så. Jag gillar fotpinnarna, ja. Ja, det är egen design och även stödet. Men det här är väl den han kör med internationell trail för äldre, liksom, historic. Så han är väl känd i Europa som Holger som kör Indien. Ja, då är det dags för första rundan då. Ja, spännande att se. Kan vi förbättra våra tider? Vi hade ju styvt 51:46 va? Och en 50. 87. 87 ja. Och hamnar vi under 50, det ska kunna gå. Men under 50 sekunder hoppas vi på då. Det hoppas vi på. .49.13. Ja, det är bra. Ja, det är fan nästan 1,5 sekund snabbare. Ja, nästan 2. Ja, Nu ska vi bara försöka få likadana hit där med. Det är det som är problemet. Fan, det räcker ju med en sten så det hoppar till. Fan, det gick 2/10. Ja. Ja, men det är bara... Ja, vi får ta det som det kommer. Ja. Men det är under 50 sekunder i alla fall. Det är ja, det är skitbra. Det är jag jätteglad för. Ja, väldigt bra backe. Det är det. Det är roligt att köra. Ja, jag har kört sen jag var 13 år i alla fall. Och nu är jag 73. så det är en stund. Men du hade fina hojar här. Ja, jag har ju en Ajas, en 60-års competition då. Och sen Velocette Mach 52 som är lite uppskrämd och det är en 350 men det är en större curl visar jag. Jag är på 400 kubik. Annars är den Ajasen är mer trimmad med Rickman kommer och lite andra grejer. Jag var väl tänkt att köra men det först men jag tyckte inte det passade i backen. Det var lite för dålig däck med det. Så jag gjorde bara provåka med den och så kör jag tävlingar nu med den här då. Det är bra sound in för det är ju megafon på den så det smallar rätt bra. Obs-kran står det på tanken. Ja, det är oljekran så att den får se till så den är öppen då så annars sker han. Han släpper ner olja ifrån tanken ner till VU-huset och då måste den ha kran på det. Det är ju rätt bra. Ja, om den kommer huggen alltså är det bra. Ja. Har du glömt det förut? Ja, jag var väl nere på en vändning på en twin jag hade då, men det gick bra. Jag hade upptäcket i tid men det var på gränsen. För därför jag skrev så på tanken. Ja, den där Ajasen det var jämt en ram jag köpte och sen så hade jag ju delar som jag brukade då plocka på som låg i höllarna. Jag har byggt den som en sån där amerikansk stil på någon dirt track-stil då. Så det är ju brett styr och sen att det är någon framskärm och glasfiber då. Så det är liksom en dirt track-maskin i stil då. Ja, vad är det för motor på den där? Det är en Ajas 56 competition. En kortslagig motor. Kanske bort in 40 hästar. Ja, det räcker. Åt en gubbe. Vad kör du för hoj? En speedway-maskin med BSA B33-motor, 500 kubik.
Ja, motorn är väl 52. Sen så är ju ramen är ju hembyggd så det är lite svårt att definiera när. Men det är ju nog några 60-tals grejer. Var du hittade den här någonstans då? Annons i Karlstad-trakterna. Så han hade börjat på att renovera och måla upp den och så, men jag har gjort ordning motorn själv då. Jag har väl alltid tyckt om just gamla speedwaycyklar. Jag har tyckt det vore fränt, den säger. Och så just backtävlingen då, modifierat för just backtävling. Det är ju roligt med metanolmotorer, men det här är ju underlättar ju något när det är bensin, den säger då. När jag ska köra på vintern och så då. Jobbig att starta? Ja, en 7 gånger lätt då. Bara en ställer bak motorn först. Så att han har ett par varv på sig innan kompressionstakten då. Sen så har du ju bra startapparat ner i starten. Så. Vad fan, har man ens några bromsar på den där? Ja, jag har en trumbroms bak. Liten. Ja, det är lite i slutet på baken utför då, så är det väl att det fejder bort det mesta. Men men det är ju motorbroms. I och med att du har 500 kubik och 2 ventiler, där slår den på gasen så nästan stannar i bakhjulen, säger då. Hur går det för dig? Det går ganska bra. Det är ju en ny hoj, så det är lite, vad ska vi kalla det för? Det känns ovant. Jag är inte så gammal i branschen. Nej, just det ja. Ja, det är ju det. Jag har inte varit hemma och spelat in hos dig. Eller jag har varit förbi, jag kan säga att du har otroligt många sidovagnshojar. Men det tar vi framöver här. Men du har 2 hojar med dig? Jajamän, en ny som Lasse Eriksson har köpt. En alldeles helt sprakande. Och så en jättegammal ifrån farsan och hans kamrater. Från 70. Nitro och metanoleldad då. 750 Norton. Den gick som fanken då. Vann några tävlingar i 70-talets era. När det var tillåtet med mycket mixter. Nu är det mycket regler. Det finns inte många udda fåglar kvar. Det finns inga starka karaktärer. Eller vad säger du? Ja, du är ju en stark karaktär. Du har gjort någon skylt här. Vad är det här för någonting? Den där? Ja, det är 50-årsjubileum för både gubbar och sen den här cykeln var med då i kriget. Så det är från Björborlopp och Röforslopp och anekdoter från livet. Gamla gubbar som snart är ur tiden. Och cykeln lever ju. Den ska startas under vintern, säger en ny kompis. Så vi ska åka här med den här nästa år. Om vi lever och har hälsan. Den är renoverad, men det fattas vissa saker i tändningen. Så att den ska bara pumpas luft i hjula och fixas tändning. Sen ska den gå på bensin då. Ungefär 70 års modell på bygget. Hertaberta Rörhög heter den. Vad är det för namn? Den är ju en rörhög. Det är ju stukat bara. Det är ju inte byggt egentligen. Utav en crosshoj när den var utsliten. Det är en 750 Atlas standard egentligen. Lite filad och putsad bara. Och så står man ju på knä, det vet du ju. Du är ju väl bekant med det här. Ja, precis. Men jag tror det är hela världens obekvämaste hoj att åka på. Den är... vad knölig den är. Men får man lite fart på den så... Det går. Det gör det faktiskt. Jag har tävlat på den själv för länge sedan. Men... Oj. Den går bra att åka isbana med. Men det där är ju... Alltså, det är 120 hästar till skillnad. Och det känns. En ny satsning. Jag hoppas att vi ska kunna putsa tiden från förra året. Men jag är lite obekant på hojen så att... Vi ska inte köra kul och riskera något. Så vi tar det på lite säkerhet. Men det är en rysligt fin hoj att åka på. Det är ju i grund och botten kanske det är en EML. För att åka cross med. Men så var det ju egna hemsbyggen utav Per och Berne Malmqvist. Och så en Honda Blackbird. 1150 kubik. Och otroligt bra. Det var att vi ska trimma till oss på hojen. Så jag hoppas att det blir en lämplig vinter med lite dubb. Så kan vi trimma till formen. Det är underbart att köra en helt ny hoj där man inte behöver göra mer än att bara köra. Ingen skruvning och inget... bara lära sig åka. Men som sagt var, jag är ju så ny. Jag har ju inget erfarenhet. Hur länge har du hållit på? Och sen 85 tävlande. Ja. Både backe och isbana och cross. Lite rundbana, lite roadracing.
bara med sidovagn som chaufför och burkslav. Jag är ju 66 års modell. Så det är väl snart färdigåkt för både tid och kropp tar slut. Men än så länge ska det bli ett tag, helt klart. Jag kör det är som ett Frankenstein-bygge. Det är liksom en tidig Harley VR-kopia på ramen. Och motorn det börjar med G, alltså en service car-botten. Som är ganska ombyggd för att klara frontmonterad magnet, andra kammar. Så är det KR-cylindrar och hemmagjorda toppar, raceförgasare. Ja, det är lite allt möjligt. Så jag har alltid varit intresserad av egentligen gamla prylar liksom, från förkrigsgrejer, allt möjligt. Och sen så bara halkade jag in på det här. Kängorna köpte jag nere i Römö en gång när jag var där. Brallorna, det var nog också någon sån här veteranträff. Ja, men det här är ju bara en sån här M34 eller 36, en sån här gammal armétröja där. Och det blir ju liksom som ett sånt experiment med den här, för att jag skulle ju köra metanol och insprutning på den här. Så det höll jag på med i vinter och jobba på. Det är därför man ser de här grejerna också, för här var ju liksom returen till metanolen som skulle gå in här, så det går liksom rör in i tanken. Men det där fick jag aldrig att funka riktigt när det är mekaniskt, man får liksom inte upp trycket riktigt. Och sen är det en konstnär i Stockholm som gör de här sadlarna. Eller han har egentligen slutat med det, men då fick han att tillverka gjuta upp en till åt mig. Såg inte så här jätteskön att sitta på? Nej, men den är inte så tokig faktiskt. Jag har innan kört halvtopp, ännu äldre, helt stel, ingen fjädring i sadeln eller någonting. Så jämfört med det så är ju det här rena soffan liksom. Det är första gången jag är här, så jag fegar lite grann. Och sen så upptäckte jag att jag har världens glapp i bakhjulet, så det drar ju också ner. Men egentligen så är det väl att man är för feg. Men det går väl hyfsat. Ja, då är det dags igen då. Ja. 49-13 ska vi åka på. Mm. Jag ska försöka hålla det i huvudet nu. Nej, det är bara att hålla i likadant som jag gjorde sist. Ja, och vi skulle köra 49-13. Vi kör ju för fort. Ja, det gör vi. Ja. Men fan vad roligt vi har haft. Ja, för helvete. Det har varit skitskoj. Ja, vi ska tillbaka nästa år. Det ska vi. Men om det blir samma ekipage, det får vi se. Och det roliga var väl att det var många som hade kommit på grund av att de hade sett att vi var där och åkte. Det var många som kom fram och sa, det tyckte jag var jätteroligt. Ja, vad fan, vi såg att ni åkte förra året, så då måste vi åka och testa. Det var skoj. Det är jättekul. Ja. Vi har träffat många nya som vi inte har känt förut. Liksom, så att vi har ju pratat lika mycket som vi har kört motorcykel. Ja. Vi har pratat mer. Ja, så är det. Men vilken fantastisk helg. Ja. Tusen tack Sven för att du följde med. Ja, det är väl jag som ska tacka för att du höll med. Och höll dig kvar. Ja. Och sen får vi tacka tittarna för att ni har tittat. Och alla som var där och hälsade och hejade på oss också. Ja, det var många. Det var jättekul. Det var aldrig rädda för att komma fram och hälsa. Jag tycker det bara är roligt. Men då får vi se på återseende. Det får vi göra. Vi syns lite framöver. Hej på det! Hej!